Joppe, jag vet precis men, vart vi är. Men kolla här. Här, ser du det här sträcket här? Är inte det en ränna? Vad är det då? Vad är det om inte det är en ränna? En geografisk klyfta i... Någonting som är helt spikrakt genom skogen där det inte växer något träd. När jag sa att vi skulle ditåt, då skojar jag. Jag vet ju att vi själva verket ska ditåt. Alltså jag föreslår att vi går följer kartan lite och går till dit vi skulle. Ja, vi behöver inte hålla så mycket ner, vi kan gå lite, hålla lite så kommer vi till där. Alltså jag vet ju att vi ska ditåt, det är bara liksom... Vad är det? Det är det jag sagt hela tiden. Garanterat. Då kör vi på det. Joppe, du får fan vara guide alltså. Jag tyckte du var mycket bättre på det där än vad 19 var. Där hittar man inte i Åre. Nej, hur så däremot? Shhh!